Nu kan du prata. Tack så jättemycket, tack så jättemycket. Shlomo Surya Hyderabad. Chuani Dremen, Bremen, Huchan, Chuani Universum. Jätteroligt att vara här, fan vad roligt. Det finns inte en enda svenne som kan få en pizzeria för att alla bagarna sitter där. Och det finns inte en enda svenne som kan klippa håret för att alla frisörerna sitter här idag.